Hej bloggen! Jag vet inte hur länge jag ska filma, men jag hade tänkt göra en snabb video. Idag så fick jag hem den här boken. Smoothies och juicer. Och i den så, den är så jättefin tycker jag. Det är så här jättefräscha bilder som ni ser. Typ på smoothies här och sådär. Så det fick jag från Lev Bättre, om ni minns att jag pratade om den i en video. Ni som inte har sett den, det finns nog här någonstans, tror jag. Men anyway, personligen så brukar inte jag göra så mycket smoothies här, men jag tycker om det, så jag kommer säkert göra det några gånger. Och för att jag vill ju bli kock, som jag redan har sagt, så då kommer det här vara typ så här som en hand för mig. Så ja, yeah. Det var väldigt fräscha bilder, vilket jag tyckte om. Kolla på den här till exempel. Eller det var en bild, det såg jättegott ut, oh my god. Bland annat den här. Det var massa. Men ja, så den här boken. Jag var jätteglad för att jag fick den. Jag vet inte vad jag ska prata om. Jag har fått lite smink som jag hade tänkt visa er i en annan video. Så nu ska jag stänga av och göra en ny video. Så vi hörs.